Alltså, jag är inte så bra när det gäller så här datadelar och sånt. Nej, uppenbarligen inte Mick heller. Jag körde fan över en kille! Hur fan kan man köra över en kille utan att döda den? Ja, du kan fortsätta. Nej, där är det jag. Oh! Boom! Fy fan vad nice. 15:e vinsten. Fattar inte hur folk kan banka sig en mobil och sådär. Jag har aldrig, jag har sprickit en mobil. Eller iPaden flög ju lite, men jag har aldrig haft spricka i någon mobil. Inte jag heller, eller jag menar, jag vet inte, räknas det om man åker in i ett träd när man åker snubbar, då gör den på mitten. Ja, det tror jag nog. Ja, ändå sprickit. Så åkte jag rakt in i ett träd. Extremt jävla klantigt. Ja, men vad fan, det är bara kom där. Jag hade hoppat. Nej, jag tror den stod där, den kom inte där. Den har stått där i fucking tusen år. Och nu kommer den och kör in där den. Och skyller på den. Jag brukar springa rätt igenom väggen och det är... Ja, jag med. Det är ju lite... Ja, här är jag inte... Här... Axel, hej. Det är min vägg som har här, tror jag. Väggen saknas där. Ja, det saknas en vägg här nu. Brinner, min bil brinner, min bil brinner. Då hoppar du ur den. Men hoppa ut! Så vi åker emot det för det är mest safe. Mm. Fan vad sakta du går. Vi går ju för säkerhet. Aj, du, jag håller in i boosten. Du åker så jävla stabil. Ja. Det är lite wobblig resa. Alltså det laggar lite för mig. Så ja, det ser jättekul ut. Du flyger runt med bilen och min gubbe hoppat ut. Det ser jättekul ut, du flyger runt med bilen och du ryker efter den. Det är som en jävla superraket. Jag är en mil ifrån er. Nej, alltså vi tror inte, du är en mil ifrån, vi vet det. Vänta Viggo, ska vi dra bak en explosive arrow på? Snälla. Tycker du det? För jag är jättetaggad på det. Ska jag dra en rakt bakåt? Jag är taggad på att se det. Ska jag dra en rakt bakåt? Nej, du siktar framåt, du siktar så framåt, du siktar rakt upp i taket. Jag satt där! Tack för att jag skulle... Jag satt där i mid-air! Oj, ja, den är... Nej! Åh, helvete! Nu skickar vi iväg den här bilen! Åh, jävlar, har du blöd! Jävlar! Vad gör du? Åh, den brinner! Sätt mig. Ja, men, jag kan ta den här bilen tror jag. Men alltså, oh my god, ja, Pixel! Jag fucking orkar inte! Jag fucking orkar inte, Pixel! Två flugor i en smäll. Kör igen. Ja, nu är jag mycket av. Han lämnar sin kompis! Han lämnar sin kompis! Du körde ihjäl mig. Alltså, kom igen! Jag fan 10 meter ifrån dig. Alltså, jag blev också överkörd. Alltså, vad gör ni? Det är nog fel på det här spelet. Ja. Vad gör ni? Nej. Ja, EG. Ge mig lite... Du, din bil brinner bredvid dig där. Oh, jävlar! Alltså, du har 27 skott. Har du någonting att droppa mig, eller? Ja, jag har. Vänta, jag...